välkomna till ännu ett avsnitt av Kosmologipodden. Vår podcast för samtal kring olika frågor och som alltid utifrån den danske författaren Martinus världsbild. Jag heter Pernilla Rosell och jag sitter här med min medredaktör Lars Palerius. Och vi har den stora glädjen att återigen få välkomna en ny gäst till Kosmologipodden, nämligen Dennis Persson. Välkommen! Tack så mycket, tack! Vi sitter vid Hälsans hus i Stockholm, en strålande vacker majdag 2017. Men du kommer lite längre söderifrån, kommer vi strax att höra. Och vi skulle tycka att det var väldigt roligt om du ville berätta lite om dig själv. Jag ska bara säga innan att vi vet redan att du har en mångsidig bakgrund. Du är verksam som bildkonstnär. Det är många som vet det som har besökt Martinus Center Klint i Danmark bland annat. Du har hållit föredrag om flow och kreativitet och skrivit artiklar om detta. Men du har också en lång yrkesbana bakom dig som universitetslektor vid Lunds universitet vid institution för arbetsterapi. Så om du skulle vilja berätta lite om din bakgrund och kanske också gärna hur du har kommit i kontakt med just Martinus världsbild. Absolut, ska jag försöka göra det. Ja, hur jag kom i kontakt med kosmologin var på 70-talet redan. Jag var i en period då som jag, när jag precis hade börjat på folkhögskola som ligger utanför Malmö, Östra Gävle, målerilinjen där. Och det var en kvinna som tjej som hade en Kosmos tidskrift liggande på sitt, det var ju internat och så vi hade egna rum och så, där låg den här och det hade jag aldrig sett. Undrade vad det var för någonting och lånade den med mig. Och läste och kunde ju inte släppa den här lilla tidskriften utan blev oerhört kände att det här är något. Jag hade ju tidigare, så länge jag kan minnas, varit en sökare. Och läste ju en del teosofi under något år där innan då. Och en kompis då som fortfarande håller i den svenska logen i teosofi. Så vi hade ju haft mycket diskussioner. Och jag var väl lite det som fanns liksom i den vägen kände jag. Att jag tyckte det var, de hade en del svar tyckte jag. Men dock inte, när jag sen började läsa Martinus kosmologi. Då gjorde jag ju så många andra, läste, köpte Livets bok efterhand och läste mer eller mindre sträckläste liksom. Det var ju bara de första fyra tror jag som var på svenska då på den tiden då. Men det gick jag bara farten med danskan också. Så det var där nere, 1975 var detta exakt som jag kom i kontakt med kosmologin. Och då jobbade jag i livet som för övrigt som dekoratör. Jag utbildade, det var min första utbildning var till dekoratör på Domus i Malmö. Jag jobbade i skyltfönstren där och dekorerade och så. Och sen slutade jag då med det och började på den här folkhögskolan. Och sen så blev det så att jag under något år fortsatte att jobba på deltid som dekoratör och försökte mig på det här med måleri och konstnärskap och så och hade någon utställning tillsammans med lite andra människor också. Men jag kände lite grann att här står jag liksom hemma vid staffliet och utanför finns det en värld med människor som inte mår så bra och så vidare. Lite grann så, ja, men jag skulle vilja vara med där och göra någonting för andra människor på något sätt. Och då så gled jag in på en arbetsterapi som på gamla alltså sjukvården, äldre sjukvården i Malmö. Det var någon vikariat där som någonting som hette arbetsterapibiträde. Som jag inte visste vad det var. Men en kompis till mig
Han jobbade som med hjälpmedelstillverkning och sånt och hade med arbetsterapeuter att göra. Så sa han, ja, men det skulle inte, skulle du, om du vill jobba inom vården eller så, skulle du inte passa dig. Jag tror det skulle passa dig att hålla på. De håller på med kreativa saker och så. Och ja, det är ju en annan liksom, vad ska man säga, röd tråd i mitt liv. Det är ju att jag alltid har tyckt om och alltid haft en penna i handen och tecknat och målat och så. Så då blev det så att jag jobbade där som under ett tag och såg att ja, men det här kanske något jag ska utbilda mig till. Så jag utbildade mig till arbetsterapeut. Då jag blev klar 1982 tror jag det var. Så sen jobbade jag inom psykiatrin. Mycket med skapande aktivitetsgrupper där jag jobbade ihop med en sjukgymnast som hade övningar, alltså kroppskännedomsövningar. Och sen så gick vi över i och gjorde olika skapande övningar. Och jag upplevde ju rätt så tidigt där i detta att här finns ju en väldig potential i skapandet. Alltså hur patienterna, klienterna blev inte alltid men ofta väldigt liksom fångade av sitt skapande när de liksom gav sig hän åt detta. Och alltså, det här är, man kände att det här ger välbefinnande även om det kanske bara är för stunden. Så att det var någonting som jag sen tog med mig. När jag fick en förfrågan från Lunds arbetsterapeututbildningen i Lund. Om jag ville komma in och ta någon lektion där utifrån ett psykiatriperspektiv på arbetsterapi. Så då gjorde jag det och sen så fastnade jag där och liksom började jobba halvtid. Liksom på båda ställena då så att säga under en tid och sen så. Sen gick jag över till det pedagogiska istället och gled in på. Och det var där som jag då kom i kontakt med en forskningsartikel som nämnde Csikszentmihalyi och flow-teorin. Och den tyckte jag var väldigt spännande. Jag kunde relatera till det både som en person med en konstnärlig så att säga ådra och det här med hälsa, välbefinnande liksom perspektivet. Så då började jag intressera mig för, så jag skrev en masteruppsats som handlade om flow-teorin och sen så gick jag också in i, blev antagen till forskarutbildning och disputerade 2001 då på en avhandling som handlar om hur meningsfullhet på olika sätt i vardagen bidrar till hur det är relaterat till hälsa. Där studier av flow på olika sätt var en viktig del. Så, skulle du kunna lite kort bara definiera begreppet flow för den som inte till äventyrs känner till det? Ja, det kan jag göra. Det är en upplevelse av ett flöde som namnet säger som vi kan uppleva i aktiviteter som engagerar oss, som får oss att de är så engagerade så att de är en belöning i sig själv. Vi liksom tidsupplevelsen sjunker i bakgrunden och det känns som antingen att tiden går jättefort eller att den står still. Jag tror att ni också vet vad jag pratar om. Alltså, jag tror de flesta människor har upplevt, och det säger också forskningen, att de studier som har gjorts internationellt så är det ungefär 20% av det som människor gör som kan ge dem den här typen av potentiellt en flow-upplevelse. Alltså, och då handlar det, har man sedan förstått efterhand som forskningen har gått vidare, att när utmaningen är i paritet med alltså i aktiviteten är i balans med den förmåga man har, så finns det störst potential för att uppleva detta.
Jättespännande. Jag tänker på ditt mångåriga studium och intresse då för Martinus kosmologi. För vi kan ju sluta oss till att det har fortsatt att vara ett stort intresse för dig ända sedan 70-talet. Eftersom du faktiskt ska hålla föredrag imorgon här i Hälsans hus. Som heter Vägen till Utopia. Kan vi rekommendera. Så blev jag bara så nyfiken här när du fördjupade väldigt mycket i flow och teorier om det, och sen så har du bakgrunden här med kosmologin också. Kan du relatera det här till Martinus världsbild? Vad är det för energiblandning vi kommer in i då när vi befinner oss i flow? Precis, det har jag ju försökt, och det tyckte jag var intressant såklart att fundera över, och därför skrev jag ju då de här två artiklarna då om för att lite utreda det för mig själv och läste in mig då på det som Martinus säger om inspiration och det som Martinus säger om den konstnärliga inställningen hos. Det finns ju en som jag tror att de flesta som har läst Martinus texter också känner och gått på föredrag så känner till den här bilden av Vitus med den djuriska människan, med en djurisk halva och en human mänsklig halva, och där står ju just bland annat då konstnärlig inställning som en av de karaktäristiken som finns hos den framväxande humana människan. Och så mitt emot så står det, som kanske är en slump, men det står småaktighet. Och det tyckte jag var ganska intressant, därför att en konstnärlig inställning är ju någonting som just kräver en öppenhet. Det går inte att vara småaktig, det går inte att vara snål med perspektiv och så, utan man behöver en öppenhet och att se på världen och livet ifrån olika perspektiv i den konstnärliga inställningen. Och det är ju ganska välkänt för människor som tillhör eller som har kreativa yrken där de verkligen liksom kan jobba med detta dagligen. Men jag tycker också att det är intressant att se det som en allmän företeelse som vilken människa som helst har tillgång till i viss utsträckning. Man kan ibland kanske när man går och promenerar i stan så rätt vad det är, så tittar man upp och så ser man husen där uppe som inte man brukar göra, därför att man har liksom blicken rakt framför sig. Och så ser man något vackert som man inte har sett tidigare. Så ser man staden på ett helt nytt sätt. Alltså, det är någonting som finns hos oss och alla, och som ger oss glädje potentiellt. Liksom. Så att det är. Då gick jag ju vidare därifrån från den tanken lite grann i de här artiklarna också, för att just den här allmänna, alltså att vi alla har en kreativ potential någonstans, men hur använder vi den egentligen? Alltså, och finns det liksom, kan vi använda den på dåliga sätt? Och kan vi använda den på bra sätt? Och det är därför som jag lite grann myntade det här med den goda och den onda kreativiteten. Då. Ont får man ju i Martinus kretsar tillägga att han pratar ju inte om det, utan det är obehagligt goda. Men det tyckte jag var lite intressant att fördjupa mig i de här artiklarna, och jag kom ju också fram till där att jag tycker att det finns en kreativitet som, om vi tittar omkring oss idag i det samhälle som vi lever med, där allting nästan går ut på att sko sig på varandra så att säga, och där mycket av den kreativitet som finns hos människor går ut på att hitta sätt och hur man kan
berika sig själv, så att säga. Vi tittar på det, vårt ekonomiska system och alla de här olika ekonomiska påfunden där man kan tjäna pengar på liksom andra människors försäkringar eller de här hedgefonderna där man liksom kan till och med tjäna pengar på att göra förlust. Och så, alltså det är en enorm kreativitet här, eller hur? Och det får man väl utifrån en Martinus perspektiv, vad ska vi säga, hänföra till djävulsmedvetandets kreativitet, va? Medan det å andra sidan, tänker jag, också finns en kreativitet som handlar om en gåvoprincip, någonting som, där man gör någonting för sin egen skull, därför att man helt enkelt njuter av att göra det. Det säger ju Martinus faktiskt, att det är någonting nytt i människans utveckling att styras av njutningen i att göra någonting som man tycker är intressant eller spännande. I motsats till det som vi så länge i utvecklingen har fått blivit styrda av, nämligen att överleva, att försvara oss, att kamouflera oss för att vi inte ska bli, alltså, självbevarelsedrift helt enkelt. Så det är ju någonting, där växer en god kreativitet fram, tycker jag mig se, liksom som också i ögonblick av balans mellan känsla eller mellan känsla och intelligens, som Martinus ju också pratar mycket om, att vi kommer att få en bättre balans framåt, men också att vi redan nu i vårt dagliga liv kan komma i att, alltså, vi kan ha en dagsform ibland där vi är mera i balans mellan känsla och intelligens, så att vi då kan få en inspiration och få kreativa glimtar, så att säga. Och använder vi dem då på det sättet att vi på olika sätt, ja, det kan ju vara olika uttrycksmedel såklart, musik, bild, ja, alla dessa olika sätt att uttrycka sig på, där man kan glädja sina medmänniskor och kanske till och med skänka verk till museer och så, där man liksom drivs mera av, ja, att se glädjen i människors blick när de ser någonting som man har gjort eller som man gör eller som man spelar och så vidare. Alltså där har vi liksom den framväxande goda kreativiteten som kommer, tror jag, att öka ju mera humana vi blir. Du är inne på något väldigt intressant där, just om man tittar från ett Martinus perspektiv så kan man ju se att det finns något som man kallar för djurrikets kreativitet. Mm. Och så finns det något som man skulle kunna kalla, som du kallar din artikel här, human kreativitet. Mm. Det som pekar framåt. Mm. Och i det här fallet så är det också väldigt tydligt att vi är ju, som man brukar säga, Martinus, också svingsväsen. Vi står liksom med det mesta av kroppen, så att säga, i det gamla, och det nya håller på att växa fram med ett humant medvetande. Och den här teckningen av Itus som du nämnde tidigare här, så den jordiska människans två sinnen som den heter, så ser man ju verkligen att de här typen av kreativa uttryck, de har var sin planhalva, skulle man kunna säga. Mm. Och där den djurrikets kreativitet som du tar upp här kännetecknas av självbevarelsedrift och egen nytta och den rådande tidsandan och maktordning och paningskärlek och makt och våld och alla de där ingredienserna. Yeah. Medan det som vi längtar efter och som i takt med vår utveckling och humana utveckling, så kommer vi att, just det här som flow-begreppet också så fint sammanfattar, skapandet och lusten att skapa. Att den är en belöning i sig. Va? Och det är oegennytt och det är gåvoprincipen som kännetecknar det där. Som ju
Och den är inkluderande, den är inte så sluten och aggressiv som det djuriska av förklarliga skäl och djurrikets kreativitet. Som har varit inriktad på överlevnad och den som har mest pengar och så vidare och mest vapen av naturliga skäl har överlevt. Och, så. Precis. Och när vi håller på att släppa allt det där så växer fram en idealism och just det här lusten att skapa. För skapandets skull, alltså för glädjen att vara i det här flowet. Mm. Det är intressant. Det är inte helt obekant om man säger så. Nej. Och den är väldigt behaglig. Samtidigt som är den lite svår att ta på. Men det är, tror du inte Dennis, att det handlar mycket om att man befinner sig helt enkelt i den motsatta polens regioner. Mm. Jo, precis. Att det är den sekundära polen som tar över där, det tror jag absolut att det också är även om det är temporärt en större balans mellan känslan och intelligensen så är det eftersom det den primära polen står ganska mycket för tyngd energikopplingar till både känsla och intelligens. Va? Så behövs det alltså den sekundära polens mera intuitiva så att säga, styrning. Och det är ju precis det Martinus säger att när det är i stunder av bättre balans mellan känslan och intelligensen så kommer intuitionen och också den sekundära polen då är ett mera dominerande skede än vanligtvis. Men vi är ju fortfarande i träningsstadiet. Ja, visst är det så. Men just det här med att vara, som du skriver också i artikeln här, att vara, du relaterar till Martinus, att vara i samklang med Guds vilja. Det gör ju då att man genomstrålas av värme och välbefinnande. Yeah. Och då handlar det ju om, hur skulle du definiera det där att vara i samklang med Guds vilja? Vad är det för dig, Dennis? Ja, du, det är en fråga som man får fundera lite grann på. Jag tror att jag skulle säga att jag känner det tydligt när jag är det. Va? Men det kanske inte alltid är så lätt att definiera det. Alltså, att det kan vara, ibland kan det handla om att känna en tillfredsställelse i att man har bemött en annan människa. Att man har lyckats att bemöta en människa som man kanske har svårt för eller så som på ett humant och liksom vänligt och på ett ärligt sätt vänligt och där inte hela den här vanemässiga att det inte går igång det här som vi har som gamla djuriska vanor och den blir irriterad och så vidare utan när man har tagit ett par djupa andetag och sen liksom verkligen lyssnat på en människa som egentligen brukar vara irriterad. Alltså det kan vara en sån enkel sak alltså att bara att kunna då känner man liksom någon sorts värme och någon sorts nu var det en connection på något sätt. Det är en bra beskrivning där. Och det är en stor sak, tycker jag, det där, i all sin enkelhet. Fastna precis för det när du berättade här hur du kom in på dina olika yrken. Och du nämnde att du stod liksom framför staffliet. Och man kan ju tänka sig med det här perspektivet att du kanske har målat och gjort kreativa saker i flera liv tidigare. Men så kände du att här finns en värld utanför. Mm. Och när man tittar på då det här stadiet som vi ska komma till, då behöver vi naturligtvis träna på många saker, men inte minst på det här att bemöta människor. Mm. Men så du kände, som jag förmodar då, att det här livet som vi har, det var meningen att du skulle ägna dig åt någonting mer än att måla, samtidigt som du förstås måste ha känt lusten att vara kreativ samtidigt. Absolut. Så som jag sa där i början också, att jag
jag var ju en sökare och liksom jag var ju inte nöjd med förståelsen av mitt liv liksom. Jag minns att jag var i tonåren var ganska deprimerad. Alltså jag kommer ihåg hur när vi fick svartvit tv hemma och liksom det välde in i Aktuellt och liksom världen utanför, och det är ju liksom i kubik nu liksom i internet och allt som accelererar känner man runt omkring sig i världen. Men då så tyckte jag kommer ihåg att jag fick gå ifrån nyheterna Aktuellt på tv därför att jag klarade inte riktigt av liksom att det var så mycket elände och så. Så efteråt har jag förstått att jag var nog lite deprimerad där i 10-12 års åldern liksom. Och liksom har väl aldrig riktigt, liksom kände länge, men det måste ju finnas en anledning till detta och så vidare. Så att jag blev ju, kommer ihåg när jag jobbade som dekoratör, de kallade mig för Egon, därför att jag liksom pratade så mycket, vem är jag och så, va? Liksom lite så. Små filosofiska frågor. Så. Nej, så att... varför sa jag nu detta? Ja, nej. Det var väl på något vis att tänka. För det är också något som ni bägge har gemensamt. Lars, du har ju berättat om ditt liv. Också verksam som konstnär. Samtidigt som du också har känt en stark lust. Kanske också att hjälpa andra. Jag är på något vis ute efter att när vi utvecklar oss mot den här konstnären som Martinus beskriver, så... kanske det är viktigt då också att man känner ett behov av att odla alla sidor och framförallt träna sina humana sidor på olika sätt. Absolut. Och att det också är en del liksom av livsvägen att förena, känner jag för mig, det här kreativa strävandena med en human utveckling. Så det tycker jag på något sätt, det har ju varit mera vattentäta skott emellan de här olika delarna, tycker jag nog, av mitt liv. Alltså det har jag inte lyckats få till i någon större utsträckning för nu. På något sätt känns det som att på ålderns höst så går liksom de här olika liksom vattendragen, de samlas liksom i på något sätt. Och det känns ju väldigt tillfredsställande på något sätt att ja, men då har man ju ändå lyckats att åstadkomma någonting i livet nu när man närmar sig 70 liksom på något sätt, va, att det, men det är ju, jag menar, Martinus, det går ju inte liksom på något sätt och tillräckligt betona vilken betydelse som kosmologin och Martinus analys har haft liksom i ens liv. Alltså att jag vet inte var jag hade varit någonstans om inte jag hade liksom mött den här fantastiska världsbilden. Nej, jag kan verkligen instämma. Det blir ju en milstolpe liksom av gigantiskt format, skulle jag säga. Den vänder ju så att säga. I början tycker jag också man läste vände upp och ner på mycket av gamla invanda sätt, perspektiv och sätt att tänka, så att man får liksom rikta in sin kompass på ett annat sätt och liksom ta ut en annan färdriktning som är väldigt inbjudande i början, men så märker man ju då, eftersom vi befinner oss ju på träningsstadiet, så är det med det här som Martinus pratar om, A, B och C-stadiet då, att vi börjar med inhämtade då, att det finns en lust och sen vill man ju omsätta det i praktiken då. Just att hur svårt det är. Och men det är klart att om vi har de här nedärvda tusentals inkarnationer av kamp för överlevnaden, så är det ju inte så konstigt att det sitter berghårt och bergfasta i psyket. Och det ska verkligen lösas upp sakta och bytas ut och ersättas med nya, om man får säga, som mentala byggdelar. Och det är klart att det här utvecklingsperspektivet också. Jag anade det, att du har lite det. Att man får... Jo, precis. Och det här med alltså i början så var ju studiet av kosmologin väldigt... får man väl säga, jag menar, det var ju
och det är det ju fortfarande på A-stadiet, men det var ju mycket liksom att ta till sig begreppen och suga på dem och liksom, det var ju mycket teoretiskt alltså och så va, men och det är väl egentligen, sen har det ju i mitt liv har det ju, jag menar vi har inte varit inne på det här med relationer och allt sånt där i livet va, som jag har skiftat lite och barn och det tog ju liksom tid och energi och, så därför så har ju kosmologin i perioder sjunkit mera i bakgrunden, men det har ju alltid funnits där liksom. Och när man gick in i någon livskris som jag har hänt några gånger så har jag liksom verkligen sugit åt mig och tagit fram böckerna och liksom det har ju varit oerhört viktiga terapeutiska redskap för mig när det har varit kriser i mitt liv och så. Men det är ju inte förrän nu tycker jag på senare år som har blivit liksom mogen nog att på något sätt också på ett aktivt sätt arbeta dagligen med sig själv. Dels med detta att ha kommit på terms med bönen till exempel, som jag hade lite svårt för i början. Och jag hade också svårt för Martinus Guds begrepp och hans liksom hänvisningar till Bibeln och så. Jag kommer ju inte alls ifrån någon, ja mina föräldrar var väl inte alltså benhårda så materialister. Jag tror att min mor var lite småreligiös, men det är liksom ingenting som jag har med mig hemifrån någon sån. Så att jag kom väl mera och liksom under 70-talet så var jag ju ganska brinnande socialist och så vidare. Så kom jag liksom mera från det hållet så va. Och, så att, men det är inte förrän nu som jag tycker att jag dagligen liksom kommunicerar med gudomen och att det känns viktigt. Alltså, och att det verkligen har en stor betydelse, att det verkligen är någonting som fungerar på något sätt. Mm. Att, ja, det är intressant med gudsbegreppet, det kan man ju prata mycket om, det skulle man kunna nästan förtjäna ett eget program. Ja, för det är så stort och det är så omvälvande. Mm. Men just att det går från en, att man tittar tillbaka historiskt när det har varit en väldigt, ska man säga, som en slags diktator nästan har det varit. Mm. Som styr stenhårt och sätter regler för hur det ska vara och så vidare. Mm. Och sen så ska man då byta upp, så blir det då en, till slut i våran tid så blir det en ganska abstrakt figur. Och sen ska man då ur det virvaret så att hitta ett personligt förhållande till någonting som man återupptäcker. För det är det tror jag mycket det handlar om. Så man återupptäcker det med andra nyanser. Och Martinus har ju hjälpt oss. Det är fantastiska redskap för att liksom se för att ta in helheten. Och man tar in bitar liksom steg för steg tycker jag. Och införlivar och internaliserar medvetandet. Och det som är, så det är ett pågående bygge hela tiden. En konstruktion av sitt eget medvetande. Och det här med då att man tar fram det i perioder så där extra. Det är också något som jag tror många känner igen sig. Mm. Att det blir, ibland så måste man, liksom livet måste få gå ett tag. Mm. Och de eventuella upptäckter man har gjort, de måste liksom omsättas i praktisk handling eller någonting. Eller blir åtminstone ett stabilt B-stadium, alltså träning. Och sen så kan man då, så kommer det nya, både positiva och negativa överraskningar som då kanske kräver faktiskt rent av ett närstudium igen. Mm. Precis. Jag tycker det är spännande det här med Guds bild och Guds begrepp och just konst. För åtminstone enligt vissa teorier och så skulle man kunna tänka att samtidigt som människan någon gång kanske, åtminstone i Västeuropa i slutet av 1800-talet faktiskt i lite större grad övergår till att bli ateist. Det är väldigt individuellt, men man kan ju se det ändå som strömningar. Så känns det som att konsten blir ju kanske det uttrycksmedel som blir kvar, där vi på något vis känner att vi har en kontakt med det andliga eller det gudomliga. Åtminstone några skulle kanske se det så. Mm. Men det är ju ett utforskande då, där man kanske söker Gud utan att få svar. Martinus har å andra sidan gett oss väldigt mycket svar. Mm. Och ni då som är konstnärer, känner ni att med Martinus i botten att ni ändå får inspiration till att utforska det gudomliga och verkligheten? Absolut, skulle jag säga. För att, jag menar, Martinus, han giltiggör ju alla sorters, så att säga, sökande, alla sorters uttryck.
vi, alltså det finns ingenting hos Martinus som jag upplever hans analyser som han ger. Han säger, ja men gör du så får du de här konsekvenserna. Och så, men han är ju absolut inte fördömande, utan det är väl man själv då som blir en domare på något sätt. Och det absolut är ju så att man i början, som du också var inne på, så hade man väl honom med som någon sorts liksom auktoritär figur så där, att om man känner, ja men så, det kan ju inte jag, herregud, jag är ju inte alls utvecklad och så vidare. Alltså, så var det ju lite grann i början, va? Men i efterhand, så nej, jag tycker verkligen just det där med konstnärssökandet och sökande nya uttrycksformer och så vidare, alltså det är ju framtiden, säger Martinus, alltså också, va? Så att jag tycker verkligen inte att det är på något sätt skulle att det är någonting hos kosmologin eller hos hans analyser som skulle hämma någon sorts kreativ önskan, utan det ligger nog hos en själv i så fall, tror jag. Ja, jag instämmer med det du säger, Dennis. Jag tycker att det här begreppet också, livskonstnär, det tycker jag får en, det blir allt mer och mer attraktivt att försöka verkligen bena ut. Jag kan ju förstå teoretiskt vad det innebär att man ska då vara som en slags sol mot allt och alla. Men alltså, från det att gå från en jurisk så att säga, kreativitet där det är mycket fokus på en själv. Ja, det är ju, jag menar, man ska slå sig fram och man ska konkurrera med andra, och det finns få som har jobb, eller som kan få jobb och sådär inom vissa olika konstnärliga former, uttryckssätt och områden. Och så där förvandlingen tycker jag också är intressant, är att man, eller jag då, allt eftersom jag tränger djupare in i kosmologin, så har jag också märkt att jag förlorat intresset för min egen person. Jag upptäcker att jag inte är lika intressant och spännande längre som jag tyckte i början. Och det är också en intressant scenförändring, alltså man byter perspektiv. Man blir liksom en åskådare inför sina egna handlingar på ett annat sätt. Och det här med att vara domare också, precis som du säger, det där. Det är lätt att bli lite, åtminstone hos mig är det bara så att, att jag blir för sträng ibland mot mig själv. Nej, och saknar kanske lite förlåtelse inför vissa företeelser och sådär. Men hos Martinus själv så finns det ju ingenting som på något sätt, där håller jag med dig till 100%, det finns ingenting som hämmer eller stoppar, tvärtom. Alltså, vi befinner ju oss då i slutskede av djurriket, den här kosmiska livmoderzonen, när vi ska bryta oss ut ur den och in i det riktiga människorikets mentala klimat där liksom hela, där det finns liksom inga gränser för vad vi kan använda när det gäller konstnärliga uttryck. Och det är den man börjar ana liksom. Det är den, pratar om sjöluften bredvid havet där. Man börjar ana att det finns någonting som ligger och väntar på det, som en gigantisk present. Absolut. Kära vänner, det här är otroligt inspirerande att lyssna på. Som alltid har jag den lite glädjedödande rollen att påminna oss om att vi ska runda av programmet snart. Men jag är väldigt fascinerad av ditt utforskande här av det som du kallar då, så att säga, den goda och den onda kreativiteten. Vi kan använda onda då inom såna här citattecken. Yeah. Vi hade ju nöjet också att ha Gunnar Fernlund här för några veckor sedan, som arbetat mycket i reklambranschen förut. Och där anade man just den här motsättningen, att mycket utrymme för kreativitet, men han trivdes aldrig i den branschen. Men nu har han användning för när han har skapat en film om Martinus. Just precis. Så att säga. Men om du det skulle... ser vi fram emot att se där på Skärvärlden den 25 maj. Det är snart världspremiär. Ja. Och där ser man ytterligare tecken också på det du tog upp, gåva och kultur. Att det blir allt fler som vill skapa verk. Och det gäller ju i hela världen. Och bara vill dela med sig. Men om man nu skulle vilja främja den goda kreativiteten inom sig själv, vad skulle ni ge för råd? Du är ju van pedagog, Dennis, här. Man ska liksom stötta den sidan inom sig själv då, och inte fastna i djurrikets mera då självbejakande kreativitet kanske. Det låter ändå lite tricky, lite svårt. Jo. Men alltså, jag tänker ju att intresset för Martinus tankar och så, tror jag liksom nog är någon sorts förutsättning här, och att sedan
Alltså det är ju just, tror jag, det är att kopplingen mellan det här liksom mer instrumentella, alltså om vi pratar om flow, alltså när vi kommer i en balans mellan vår förmåga och den utmaning som finns i någonting som vi tycker är intressant. Alltså det finns någon sorts instrumentell möjlighet där att uppnå ett sånt här tillstånd som är väldigt tillfredsställande. Men just kopplingen där med de moraliska aspekterna som finns hos Martinus som gör att, för att rent utifrån flow-teorin så kan du lika gärna komma i flow egentligen. Jag tror du kan bli flow-holiker. Alltså att man kan bli helt enkelt addicted. Alltså jag tror att många som sitter hemma och spelar datorspel och drar ner rullgardinerna och sover knappt och så vidare verkligen är i flow på ett sätt som inte är så sunt, va? Och jag menar, jag tror att även vetenskapsmän till exempel som forskar fram atombomben eller vad det nu kan vara också är, när de kommer på liksom denna sprängkraft och så vidare, att finns inte den moraliska aspekten med, va? Så blir kreativiteten und, så att säga. Men du frågade hur, jag tror helt enkelt är att ha med läsa analyserna av och till lite regelbundet säkert, och jobba med sin juriska sida och helt enkelt skapa och vara kreativ och försöka hitta kopplingarna däremellan. Så lättare än så tror jag inte det är. Du nickar, Lars, när Dennis nämner moral här. Nickar du ivrigt? Ja, alltså moral, det är bland därför jag tycker det är så intressant att läsa Martinus analyser. För han pratar om den kosmiska världsmoralen, den som vi ska växa in i och bli liksom delaktig i. Mm. Och samtidigt som han då förklarar djurrikets moral, som också den funktionen som den har. Och den är liksom oumbärlig i det stora utvecklingsperspektivet. Även fast vi då är trötta på det. Mm. Väldigt trötta många av oss på det här med att man har makt och ego och stridslystnad och girighet och nationalism och det här trångsinta mentala klimatet som bara låser och inte frigör. Mm. Och det är det som är intressant att liksom skala av sig själv och se vad man är för figur liksom där inne bakom de här olika vanetänkandet och de här beteendemönster man har som man har haft med sig i många inkarnationer. Och försöka ersätta det, det är väl det. Den här mentala brottningsmatchen som ju kan vara både ganska kämpig men också väldigt livgivande. Mm. Att det blir ju hela tiden det där. Man försöker liksom skapa ett alternativ till det som är kontrasten till det djuriska. Mm. Det är ju det som är lockande och framtiden. Och sen just att med begreppet livskonstnär, att försöka införliva det där flow-momentet så mycket som möjligt i de mest vardagliga situationer. Ja. Det är det som är belöningen, det är det som är livsbelöningen. Att känna igen det här, att känna igen de här flow, vad är det som ger mig den här upplevelsen, flow-upplevelsen i vardagen? Att känna igen de både aktiviteterna och de intressena och de sammanhangen som ger en den, och sen använda den på ett mer medvetet sätt, den kraften och lusten som finns i det i förhållande till mer, alltså även när man gör någonting som handlar om, alltså i gemenskap med andra människor i det dagliga livet, inte bara framför med gitarren liksom i knäet eller framför staffliet eller vad det nu är, utan så, och då tror jag att vi mer och mer jobbar på att bli livskonstnärer och inte bara konstnärer som har ett väldigt kunnande inom ett specifikt uttrycksområde kanske, utan att verkligen använda kreativiteten och genom, med hjälp till exempel av att identifiera de här lustpunkterna i vardagen. Jag tycker att ett nyckelord i det här sammanhanget, det som jag pratat om i andra sammanhang också, det är just det här begreppet att vara tjänande. Mm. För den inställningen tror jag är liksom som, den är väldigt intressant att utforska och tänka och ha som en slags, om man nu kan det, som en förebild för sitt agerande. För där finns det ett flow som är väldigt intressant där.
som ett välbehag och en känsla av att man gör någonting riktigt helt enkelt. Ja. Det är ett intressant moment. Som du sa där innan, att man blir mer och mer ointresserad av sig själv. Alltså, och mer intresserad av andra. Och det ligger ju lite grann också i det här, med, om vi går tillbaka till flow-upplevelsen, att det är när man glömmer sig själv i det man gör, där det man liksom bidrar med blir det viktiga, och då glömmer man sig själv. Så det där finns liksom en koppling. Ja, det där är ett intressant moment, just när man går in i någonting så till 100% att tiden står still. Ja. Och då har man ju glömt sig själv faktiskt, för den sysslar man då för ögonblicket eventuellt håller på med då. Det känns som att det påminner en lite grann om det som egentligen barn gör väldigt naturligt. Yeah. Men naturligtvis på ett mer omedvetet plan. Yeah. Men just det här att man går helt upp i någonting man gör och lever i nuet. Och känner en glädje i att måla eller skapa eller vad det är. Men som sagt naturligtvis då som vuxen på ett medvetet plan och med kanske syftet också att vara till glädje. Barnen de har ju det instinktivt med sig från de andliga världarna, tänker jag. Mellan inkarnationerna. Och sen så tappar de bort det lite grann och sen måste man återeröra det. De behöver inga kurser i flow eller mindfulness. Nej, men det har vi behov av. Och den allra sista frågan då till dig kanske skulle vara, du som har arbetat som sagt mycket med områden som arbetsterapi och så. Tycker du att vi borde ha mer utrymme inom den akademiska världen, inom den medicinska världen för kreativitet och flow? Skulle det hjälpa människor? Absolut. Alltså det ökar ju välbefinnandet när vi är kreativa och när vi får inspiration och när vi skapar situationer, när vi blir medvetna om, som jag sa innan, om liksom vad är det som ger oss energi och vad är det som ger oss glädje. Va? Att jag tror att vi i vår tid så är vi så pressade liksom med att prestera och få ihop till livspusslet som det pratas om, och få liksom hela tiden öka liksom det materiella, så att detta liksom, det blir inte tid till och för man kan inte bara hur som helst handskas med sin lust till och intresse för de här viktiga sakerna i ens liv. Det kan man inte bara hafsa över, utan det kräver sin tid för att man ska uppslukas av någonting, helt enkelt. Och då mår vi bra om vi får göra det. Så absolut är det en kraft som bör, och som ju faktiskt arbetsterapi bidrar med, den förståelsen, och de för in det lite grann som ett alternativt perspektiv i sjukvården, tycker jag, när den är som bäst. När det inte bara handlar om att köra ut hjälpmedel. Men det är en annan diskussion. Men det har ju du också verkligen bidragit till aktivt genom din forskning och yrkesliv. Och det får nog bli sista ordet idag, kära vänner. Det är ett stort ämne som vi skulle kunna prata mer om. Men vi kan rekommendera dina artiklar. Ja, mot en god kreativitet. De artiklarna är uppdelade på två nummer. De finns i nummer 4 och nummer 5 i Kosmos 2014. Så de rekommenderar jag varmt. De är mycket intressanta och välskrivna. Och sen, som du var inne på Dennis, naturligtvis alltid rekommenderar vi att man botaniserar i Martinus litteratur och ser vad han skriver om inspiration och konstnärskap också. Men vi kommer säkert att återkomma till ämnet. Men för idag får vi sätta punkt, och jag vill tacka er så väldigt mycket bägge två. Tack Lars och tack så mycket Dennis Persson. Tack själv. Det är trevligt att vara här. Och på återhörande.